det rullar.
50-talet som geotermisk uppvärmning. Okej, öka lite nu. 175. Okej, bredvid. Yes. Vi skiter i det.
Långt ut i stenar där, jag vet inte hur jag ska klara dem. Stay on when ready. Alright, är vi redo för 100% nu? Ja, yes. Vill du köra 100? Yes, alright, bra. Och på kollen på. Ja, jag kommer. Jag får ben först. Good. Jag hoppas inte ha fått någon fråga. Du får ta den nu, jag vet att den var lös. Fan, jag har slagit dig där. Är det 100?
Du ska på. Ja. Det är bra. Han tog. Jag tyckte det. Han har jättesnygg rap i bak.